Tack, herr talman. Ansvar och rättssäkerhet. Det är två ord som jag förmodar kommer vara väldigt återkommande i dagens debatt. Vi har redan hört dem nämnas flera gånger. Och vi kan redan konstatera att de tre stora partierna i denna kammare, åtminstone de tre stora partierna, tar ansvar och förstår att vad rättssäkerhet innebär. Regler ska följas. Beslut ska respekteras. Bedömningar ska göras av experter. Politiker ska inte lägga sig i vilka omständigheter som för stunden ska av olika anledningar tas hänsyn till. Kanske för att någon har pekat på ett särskilt problem, i alla fall upplevt ur det perspektivet, medan andra går förbi. Vi politiker, vi sätter ramarna, vi lägger fast vilka utgångspunkter som ska gälla. Och sen så ska det också vara vad som gäller. Den debatt som har varit kring de ensamkommandes situation har ofta hänvisat till nu rådande situationer, hänvisat till att personer har fått vara under lång tid i landet, att man har lockat hit dem, får vi höra nu, med löften om att man skulle faktiskt kunna få stanna här. Enligt sådana regelverk vi hade tidigare, och därför så borde vi låta det vara så. Men så är ju inte fallet. Den asyllagstiftning som vi har haft ligger fast. Vi har förvisso haft skrivningar om övriga skyddsbehov som för tillfället är satta på paus. Av mycket goda skäl. Skäl som bara har ifrågasatts av, i min mening, naiva, något extrema röster som önskar mer än vad de faktiskt förstår att vi kan klara av. Det är en självklarhet för de flesta har alltid varit att enskilda prövningar ska gälla. Det borde också vara en självklarhet även idag. Vi vet att även innan vi fick den tillfälliga lagen så var det personer som kom hit av skäl som inte var reglerade i vår lagstiftning. Och vi kan inte ha ett system där vi går förbi lagarna, där vi låter de som propagerar för andra system locka hit folk och därefter säga att nu är de redan här, nu måste de få stanna. I praktiken är det vad som sker. Herr talman, det kommer vara en lång debatt, så jag kommer få flera tillfällen att återkomma till detta. Så jag tänker faktiskt ta tillfället i akt att prata om ansvar även på ett annat område. Jag ber om ursäkt för att jag lämnar ämnet en stund. Igår öppnade, som vi alla vet, detta riksmöte. Vi var nog alla här och lyssnade på regeringsförklaringen. Jag lyssnade lite extra varmt när man hörde nämnas Aurora, som är igång just nu. Säkerhetsläget, vår största försvarsövning under lång tid. Jag kommer själv rycka in för att tjänstgöra lite grann under denna övning. Och grundläggande för mig som lotta inom Försvarsmakten, inom de militära utbildningar jag har gått, det är hanteringen av säkerhetsklassad information. Det är extremt grundläggande att sådan information hanteras varsamt. Det är en självklarhet. Och samtidigt så har under sommaren utspelat sig en skandal där det nästan dagligen under en tid har visat sig att myndighetspersonal, regeringskanslipersonal, statsråd har åsidosatt denna självklarhet. Säkerhetsklassad data har lämnats ut till icke-säkerhetsprövad utländsk personal. Man har stressat på för att detta ska ske, trots att man har fått flertalet varningar om att det bryter mot svensk lagstiftning. Under sommaren så fanns också en kort tid, i alla fall, en enighet bland samtliga oppositionspartier om att detta givetvis inte på något sätt är acceptabelt. Den som har information om att något av denna dignitet ska ske bör givetvis agera. Det utlovades misstroende
förklaringar eller begäranden om misstroendeförklaringar mot tre statsråd. De tre statsråd som i det läget var aktuella, som man hade vetat antingen hade ansvar för aktuell myndighet eller hade fått informationen sen tidigare och inte agerat, inte fört den vidare. Två statsråd har fått lämna. Men statsministern sa då att det var på deras eget bevåg. Det var de själva som hade valt det. Därefter så har detta som sagt utvecklats. Mer och mer information har kommit fram. Det har varit allt tydligare att informationen har varit mycket nära statsministern själv. Och kontinuerligt så har statsministern inte heller visat några som helst tecken på allvaret i detta. Han har talat om ett haveri, men han har inte talat om haveriet inom den egna regeringen, inom det egna regeringskansliet. Att information inte förs vidare och hans roll som ledare i detta. Och därför, herr talman, kommer jag även i slutet av denna debatt begära misstroende för votering kring statsministern. Tack. Tack, herr talman. Jag vore inte mig själv om jag inte åtminstone kort kommenterade det lilla replikskiftet mellan statsrådet och Moderaternas Forsell gällande vad man kunde förutse och inte kunde förutse. Vi hörde från statsrådet att ingen regering nog hade kunnat förutse vad som hände hösten 2015. Vi hörde från Johan Forsell att åtgärder vidtogs alldeles för sent. Jag är benägen att hålla med Johan Forsell. Jag är också benägen att vara övertygad om att den moderatledda regeringen mycket väl såg vad som var på väg att ske men ändå inte agerade. Och jag är glad att de nu tycks ta det på allvar igen och faktiskt återigen talar om att man kan förutse vad som kommer hända och man kan ha en politik som driver i det ena eller den andra riktningen. Vi hörde från Christina Höj Larsen, Vänsterpartiet, initiativtagare till debatten, att ett anförande som på många sätt gick att tolka som att målet med vår asylpolitik ska i princip vara att alla ska få stanna. Kommer man hit så det är så man får hjälp. Min och Sverigedemokraternas utgångspunkt är att målet med en flykting- och asylpolitik är att hjälpa. Att hjälpa så många som möjligt, så effektivt som möjligt. Jag sa i mitt förra anförande att de tre stora partierna, nu har vi sett tydligt att några till partier på den högra sidan, åtminstone står upp för att regler och beslut ska följas och respekteras. Men vi har också hört från övriga partier att anledningen till den tillfälliga lagen, anledningen till inskränkningar är framförallt att vi inte klarar av att hantera situationen. Och det är förvisso sant. Den lagstiftning vi har haft tidigare, det system vi har haft tidigare, har inneburit en orimlig börda för Sverige och ett mottagande som inte är värdigt för någon. Det var också det som var min ingångspunkt när jag för väldigt, väldigt många år sedan först började titta kritiskt på den invandringspolitik som Sverige för. Men ju mer jag har fördjupat mig i frågan, ju mer jag tittat, så har jag också landat i att den politik vi för, den är inte värdig för någon som vill hjälpa på fullt allvar och nå ut till de som är mest behövande. Den skapar ett system där de som får hjälp är de som vänder sig till smugglare, kriminella, som tar sig genom livsfarliga vägar, riskerar sitt liv, lämnar sin familj i hopp om att kanske nå en plats där man kanske ger dem hjälp. Sverigedemokraterna var innan det som alla nu talar om, krisen 2015, ute och talar om att det system vi har för flyktinghjälp, det asylsystem som finns, det måste inte bara vi utan hela västvärlden faktiskt se över i grunden. Det är inte byggt för en tid där nya flyktingströmmar skapas. Vi måste säkerställa hur vi kan få till ett system där man får skydd, en fristad, så tidigt som möjligt. Och därefter ser över vilka behöver vidare bosättning, vilka behöver ett permanent nytt hem och hur kan vi rusta de andra för att kunna återvända och bygga upp sitt land på nytt när den möjligheten förhoppningsvis en dag ges. Jag är glad att Liberalerna idag också talar om att rusta personer för att kunna bygga upp och verka i det land de en dag ska återvända till. Och det är här jag hoppas att vi så småningom
kommer landa i denna diskussion. Det är ditåt vi måste sträva. Inte efter hur vi ska få så många som möjligt att ta farliga vägar hit och få dem stanna här, utan hur vi ska hjälpa så många som möjligt. Tack. Nästa talare är Maria Färm, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. När är man barn? Och hur länge är man barn? Och hur länge åtnjuter man de extra åtgärder vi har för att skydda barn som i egenskap av barn inte har samma möjlighet att fatta ansvar för sitt eget liv? I min värld är det ganska enkelt att det är den 18-årsdag som vi har satt som är gränsen för när man behandlar individer som barn och när man inser att de som vuxna ska kunna ta ansvar för sig själva. Det är också där vi, precis som Johan Forssell nyss var inne på, har skiljelinjen när det gäller utvisningar. Att när det handlar om barn så ska det ske ordnat med ett mottagande som är förberett och fungerar. Det är också så fallet är idag. Det har rapporterats precis som det rapporteras om de enskilda fall där personen mår väldigt, väldigt dåligt, vilket såklart är oerhört tragiskt. Så finns det ju också otaliga exempel på hur de utvisningar som sker faktiskt fungerar. Att det faktiskt finns familjer eller närstående som tar emot. Det är den ordning vi har idag. I min värld kanske man snarare ska se över att man har valt att lösa en situation med att personer som saknar asylskäl och för tillfället inte är barn får längre uppehållstillstånd än vad som är rimligt. Det som är relevant att ta med sig i den här diskussionen, det är vad gör vi för att säkerställa att hjälp ges till de som behöver det. För att säkerställa att vi inte bidrar till kriminellas utnyttjande av personer. Vi inte bidrar till en ordning som ökar lidandet i världen. Vi kommer inte lösa det här och nu idag, uppenbarligen. Vi kommer nog inte lösa det de närmaste månaderna heller. Men jag hoppas att så många som möjligt håller fokus på dessa värden framöver i diskussionen.